Hej och välkommen tillbaka till en ny video. Jag kom typ precis hem från jobbet. Jag fick sluta tidigare idag för att jag har jobbat över. Klockan är... skitsamma klockan är förresten. Vem bryr sig? Men i alla fall, den här videon är lite så här. Hur ska man säga? Utfyllnad? Nej, jag vet inte. Alltså, jag vill få upp en video, men jag vet inte riktigt vad jag ska spela in. Och så har jag inte tid och jag är alltså så här. Jag vill ha en lätt video att spela in, basically. Och då hittar jag håller på, jag vet inte om jag nämnt det, men det kommer upp någon gång framöver, om det inte redan kommer upp. Jag håller på att gå igenom min blogg, som jag har ju haft min blogg i typ, är det 12 år typ. Och går igenom liksom från 2010 till nu, för att jag ska lägga upp inlägg vad som händer då i mitt liv på 10 år. Ja, lång historia. Och då hittade jag några frågor som jag tänkte så här, de var lite kul att svara på, för att det är liksom, ni får lära känna mig lite bättre, men det är inte bara så här, när är du född? Vad heter du emellanan? Inte såna, utan mer lite så här konstiga frågor, men lite roliga. Jag vet inte vad jag kommer döpa den här till, men jag hittar dem på min blogg. Och ja, lite roligare frågor, så det här blir en liten utfyllnad, för att jag vill få upp någonting, men jag vet inte vad. Jag har liksom ingen energi till att spela in. Lite så. Och nu ser jag att jag också har 8% batteri. Jättebra i så väl. Jag tyckte att jag hade bra. Jag kollade igår. Då tyckte jag att jag hade jättebra batteri. Men jag kanske drömde. Ja, men därför så sätter vi igång direkt. Frågorna här då. Okej. Fråga 1. Vilka tuggummi brukar du köpa? Och jag gillar typ alla tuggummin. Så jag köper lite blandat. Men jag gillar ju liksom de som är blandat mint och frukt. Typ såhär mint och melon. Eller mint och honung. Mint och citrus och sånt där. Annars brukar jag köpa typ sweet mint. Förut hade jag alltid de här extra strong. Men nu är det typ sweet mint. Det är blandat. Vad har du alltid i kylen? Och det nämnde jag faktiskt i den här mathall-videon jag gjorde för ett tag sedan. Då nämnde jag vad som alltid finns i min kyl, för det var det jag köpte då. Men kort och gott så, det jag alltid har i kylen här är mjölk, tomater, oftast minitomater, bubbelvatten och mozzarella har jag ganska ofta också. Ja. Kex eller kex? Kex. Det heter kex, det stavas kex. Jag vet inte vad man får SH eller SK ifrån liksom. Eller TJ står det här för sig. Ja, nej, kex. Har du mjölk i kaffet? Jag har mjölk utan socker. Apple eller, jag vet aldrig om jag säger Android eller Android. Alla säger olika, men jag har Apple. Så att, ja. Spolar du vatten på tandborsten innan eller efter du har lagt på tandkrämen? Och den här hörde jag någon diskussion om, och det är på YouTube, jag vet inte så här, hur man gör. Och att alla är så oense, men jag tar alltid vatten först och sen tandkräm. För jag fattar inte, tar man tandkräm på en torr tandborst och sen spolar, då flyger den åt helvete liksom, alltså tandkrämsklumpen. Så att först vatten, sen tandkräm. Hur står du vänd i duschen? Nu måste jag tänka. Jag står nog, alltså jag vet inte, jag har en sån här sidodusch, alltså i hörnet, så att jag står nog liksom åt vänster, alltså ut, ja, ni säger inte er någonting, men jag står lite vriden åt vänster. Knyckla eller vika toapappret? Jag viker toapappret. Jag fattar inte, när man knögglar, det krävs det så mycket, men sen blir det så här, nej, jag viker. Hur fördriver du tiden när du åker kollektivt? Och oftast har jag batteri, så brukar jag kolla YouTube. Ibland lyssna på musik eller någon podd och så, men oftast blir det typ YouTube eller film eller något sånt där. Men min mobil, jag behöver typ byta, för att min mobil har, nu när det är kallt så dör den. Oftast har jag typ 100% när jag går hemifrån. När jag kommer till bussen, fast jag inte använt den, så har jag 0. Så att den är lite konstig. Så oftast har jag ingen batteri, och då brukar jag få ladda sånt där. Och då kan jag inte ha hörlurar, så då kan jag inte göra någonting. Så då brukar jag kolla Instagram typ. Inget speciellt. Fönsterplats eller gångplats? Det är lite olika, men oftast blir det fönsterplats när jag åker själv. Stressad eller lugn? Jag vet inte om det här ska vara vad jag är eller vad man typ föredrar, jag vet inte. Men jag skulle säga att jag är ofta stressad. Jag är ju så här, i och med min psykiska ohälsa och sånt där, jag har ju sån inre stress. Jag blir stressad för minsta lilla, jag är alltid stressad. Ja. Så att jag skulle väl säga att jag är stressad, även om det inte alltid märks. Stressad här uppe. ADD gärna, vet ni. Tålmodig eller otålig? Okej, alla som känner mig skulle säga att jag är otålig. Typ Tobbe, alltså, han säger det. Jag har inget tålamod för 5 öre. Alltså jag blir så här, går han lite långsamt? Jag blir så jävla stressad av det. Man pratar långsamt, jag blir stressad. Alltså jag, ja,
Och nej, jag har faktiskt inget tålamod. Det är så här, behöver jag vänta på någonting i någon sekund så tröttnar jag liksom. Alltså nej, jag, okej, jag får erkänna det. Jag har inget tålamod whatsoever. Sämst tålamod. Det är väl en liten så här nackdel, eller nackdel, det är väl en liten dålig sak om mig själv. Jag har sämst tålamod. Eller det beror faktiskt på vad det gäller. Som på jobbet med barnen och sånt, där har jag ganska bra tålamod. För där blir liksom, när det är bråk och det är ungar gråter och allt sånt där, så tycker jag att jag har bra tålamod. Men annars i privatlivet så är jag otålig. Planerare eller impulsare. Och jag måste säga planerare, ni vet det här med listor, det har jag nämnt flera gånger. Jag är ju väldigt så här strukturerad och gillar att ha struktur och ordning och reda och, ja men jag är ju planerad. Men sen så gillar jag ju som att göra spontana grejer. Eller vänta, gör jag det? Jag vill säga att jag är liksom, kan vara spontan, men samtidigt blir jag så här, jag vill ha reda på allting. Det är så här, om Tobbe bara, ja, jag är hos mamma och pappa, då blir det så här, men du har inte nämnt till mig att du skulle till dina föräldrar, då blir det fel i mitt huvud. Men det är också så här med ADD, jag behöver ha kontroll. Så jag, ja, planerar. Nu måste jag skynda på för nu har 4%. Uppklädd eller nerklädd, och det beror helt på vad man ska. Så lite mer uppklädd om man ska ut eller något sånt där. Men annars typ på jobbet eller vardagen så nerklädd antar jag. Men vardagsklätt får jag väl säga. Konstig fråga. Västkusten eller östkusten? Göteborg är väl västkusten va, typ. Jag kan inte sånt, men västkusten. Sover du med dörren öppen eller stängd? Jag sover mer än öppen för att jag bor ju själv och det är mörkt överallt, så det stör mig liksom inte. Annars får jag ingen luft heller. Så att öppen. Vilken sida av sängen sover du på? Det beror på vilket håll. Om man ser sängen, alltså om jag inte ligger i sängen utan jag ser sängen när jag går in i sovrummet, då sover jag på höger sida. Vänster blir det ju när jag ligger i sängen. Ja, ni fattar. Egentligen fattar jag inte varför man inte sover i mitten, för jag har ju en skitstor säng, men ja. Vilken är din fotomin? Oj, nu ska jag visa den. Nej men, jag tror, alltså, fotomin. Mamma brukar larva sig ju så här när hon ska, när jag säger så här, gör en Isabelle, då brukar jag göra så här. Förut gjorde hon så här. Så. Men nu, alltså jag vet inte. Jag gillar typ, alltså som ni kanske har märkt, går ni in på min Instagram till exempel, så har jag oftast inte att man ser hela mitt ansikte som man gör här, utan jag tar alltid så här, jag vet inte egentligen varför. Jag har inte tänkt på det, men sen när jag ser alla bilder, man ser ju liksom bara ena ögat. Jag har alltid så här, alltså här är ju min bra sida, brukar jag säga. Så jag har alltid liksom så. Så att alla bilder är liksom sneda och man ser aldrig mitt hela ansikte. Men fotomin, ja. Så eller så, jag, usch, vad, är det där man kallar cringe? Eller som ungdomar kallar cringe? Okej, nu lät jag jättegammal. Musik eller böcker? Musik, jag hatar böcker. Eller jag läser inte, jag har lyssnat på några, men ja. SMS eller mail? Det beror på vad det gäller, men SMS blir det ju mer liksom. Sött eller salt? Jag måste nog säga sött, för jag är oftast mer sugen på typ sött, men jag gillar ju liksom salt. Kan du nå näsan med tungan? Nej. Däremot så, när jag gör så här, då nuddar jag. Testar ni också? Då nuddar jag, men jag kan inte med tungan. Tror du på spöken? Alltså spöken, jag tycker det låter så konstigt att säga att jag tror på spöken, för jag tänker på att lakan som flyger omkring. Men jag vill säga nej. Men jag har dels varit hos ett medium som sa ganska sjuka grejer som vi redan har typ trott så. Och sen har jag ju varit med om en jävla massa, och jag tror jag har berättat det. Jag tror jag gjorde en video när jag var hos ett medium. Kanske kan länka den om jag kommer ihåg det, om jag tror inte det var hela. Jag kommer inte ihåg, men jag har ju varit ett medium och hon sa sjuka grejer som jag redan liksom visste typ lite halvt. Men som ingen kan veta. Men sen också att när jag bodde hemma så har det hänt en jävla massa under tiden jag mådde dåligt speciellt. Och ja, nej. Jag kan inte säga att det inte finns någonting, för att jag har varit med om så sjuka grejer som liksom inte går att förklara. På det sättet så måste ju finnas någon slags energi, känner jag. Tror du på aliens? Nej. Vad tror du händer efter döden? Jag tror att man blir ett djur eller en växt och lever vidare. Nej men, nej. Alltså, jag vill tro det, men jag tror att det blir svart. Alltså jag tror nada, så tyvärr. Ja. Jag får se. Man kan ju alltid bli en fågel. Okej, nu är 1%. Nu är det dags att avsluta innan den dör. Det här var som sagt, som ni märker, inte jätterolig video. Eller jo, jag tycker det är ganska kul att veta sånt här för sig. Så just det, ni får gärna spela in en sån här också. För det är lite så här,
Ja, men man lär känna någon bättre, ja nu då, ni lär känna mig bättre. Och lite så här random frågor helt enkelt. Så spela gärna in den här, ni som har en kanal också. Och då får ni gärna tagga mig, eller tagga säger man så. Ja men nämn mig i videon så att jag hittar dit. Alltså tagga mig, ja ni kan göra en video där ni typ nämner mig. Och sen så får ni gärna skriva till mig om ni har gjort den. För det skulle vara jättekul att veta vad ni svarar. Så tagga mig eller vad man ska säga om ni gör den här videon. Men det var väl allt. En liten utfyllnadsvideo tyvärr. Jag ska försöka spela in liksom nya videos. För jag har ju jättemycket på G. Men jag har inte haft ork eller tid. Men det här fick bli så här den här gången. Ni får det jättebra, så hörs vi i en annan video. Hej då.